Hej och välkomna! Vid intensivvårdskrävande covid-19 domineras den kliniska bilden av andningsbesvär. För att kunna ge den bästa andningsunderstödjande behandlingen måste vi också ha rätt strategi för sederingen. Men inte bara det, vilken livskvalitet och funktionsnivå patienten får efter intensivvårdsvistelsen påverkas till stor del av vår sederingsstrategi. Jag heter David Piros och jag är sektionschef och läkare på intensiv- och perioperativ vård i Lund och Malmö. I den här föreläsningen så ska vi gå igenom hur patientens bakgrund påverkar vårt val av sedering, hur vi utvärderar sedering samt vilka strategier vi ska välja för att uppnå våra mål. Sedering behöver man bland annat för att minska det obehag, ångest och agitation som patienten har. Man behöver det för att för patienten att tolerera ventilatorbehandling och att ha en tub i halsen. Vi behöver det också för att undvika oavsiktlig händelse eller skada, såsom att självextubation eller att en kateter åka ut någonstans. I specifika tillstånd använder vi också sedering för att minska hjärnans metabolism. Då handlar det oftast om vården efter hjärtstillestånd eller vid allvarliga skallskador. Det är också jobbigt att vara IVA-patient med oro över sitt tillstånd och hur det ska gå. Medvetandet kan vara grumlat, man kan vara delirisk på grund av sin sjukdom. Sepsis eller annan metabol påverkan och läkemedel interagerar med detta. Och att ligga i respirator och få andningshjälp är också väldigt jobbigt. Och miljön runt omkring våra patienter är ofta orolig med många störningar dygnet runt. Larm som piper, personal som pratar. Smärta är också ett mycket vanlig del utav tillståndet. Katetrar kan göra ont, infarter. Att ligga immobiliserad i säng gör ont. Tänk på det. Hur det skulle kännas för dig om du hade legat stilla i en säng i över 12 timmar i sträck. Man är ganska stel på morgonen. Över hälften av alla IVA-patienter uppger i efterhand att de har haft måttlig eller svår smärta i samband med sin intensivvårdsvistelse. För att kunna välja rätt strategi så går vi igenom patientens status och anamnes. Finns det psykisk sjukdom, missbruk eller en grundmedicinering som påverkar läkemedelsvalet och dosen för vår sedering? Och vilket tillstånd befinner sig patienten i? Vi använder RLS-skalan för att värdera patientens medvetandenivå utan sedering. Behöver vi upprepat utvärdera motorik och medvetandegrad så måste vi använda kortverkande preparat så att vi snabbt kan testa detta. Om patienten har en svår andningssvikt så kan det också leda till en stress som vi måste beakta när vi väljer vilket sederingsdjup vi ska ha. Att välja rätt sederingsdjup är en balans. För 20 år sedan ungefär, då sövde man nästan alla intensivvårdspatienter ganska så djupt och med långverkande mediciner. Sen kom det studier där man visade att daglig paus i sederingen, så kallat wake-up-test, gav bättre överlevnad, kortare tid i ventilator och kortare tid på IVA. Om det dessutom kombinerades med att man mobiliserar patienten och kanske även gör ett test av andningsfunktionen, ett så kallat spontaneous breathing trial, där man ser hur väl patienten klarar att andas med minimal respiratorhjälp, så kunde man också se att outcome för patienterna blev ännu bättre. Protokollstyrd sedering, där man håller så hög vakenhet som möjligt,
Det är ungefär likvärdigt med att göra dagliga väckningstester. I vissa studier har man till och med gått så långt att sedering inte getts alls. Men då ska man veta, när man tittar på sådana studier, att många patienter har inte fått vara med i de studierna på grund av deras tillstånd i hjärnan. Och tittar man i efterhand så har ungefär 20% av patienterna behövt rescue-behandling, som vi säger. Det vill säga att man var tvungen att gå in med ett snabbverkande sederande vid upprepade tillfällen och över flera timmars tid, för att patienten inte ska ha det för obehagligt. I de här studierna där man har varit så snål med sedering, så ser man också att tillstånd som delirium och att patienten blir agiterad är väldigt vanligt. Och det har man i de studierna hanterat med att ge stora doser Haldol, vilket i sig också är lite sederande. Så att helt undvika sedering, det är inte praktiskt möjligt, även om det skulle vara önskvärt i enstaka fall. Det handlar alltså om en balansgång där för lite sedering riskerar att ge stresssymptom, risk att patienten skadar sig eller råkar dra ut tub och infarter, att patienten kanske inte andas i takt med ventilatorn, och det här är några av de faktorer som gör att det långsiktiga resultatet för patienten blir sämre. För mycket sedering är inte heller bra. Det ger också en sämre utgång på grund av bieffekter som vi får av sederingen, såsom lågt blodtryck, att patienten behöver längre tid för att bli av med läkemedlen från kroppen, vilket resulterar i långa ventilatortider, långa vårdtider på IVA. Och det innebär också att man tillbringar en längre tid med risk för komplikation. Det kan handla om lunginflammation till exempel. Att ha mycket sedering är också förenat med ökad risk för delirium. Och det gör också att det är svårare för oss såklart att mobilisera patienten. Och det här leder till muskelsvaghet och sammantaget också en ökad dödlighet. Det är också viktigt när vi pratar sedering att förstå att det är inte sömn vi pratar om här, även om det för oss ser ut som det. Det finns dock ett par preparat som ger lite mer av ett sömnliknande mönster, och de ska vi snart återkomma till. Sömntabletter kan också gärna användas om det är just det man vill uppnå. Jag kommer faktiskt ihåg mina första år på IVA när de här ursprungliga studierna kom, där man började minska på sedering. Och vi testade att ha en patient sådär riktigt vaket. Då kom intensivvårdssköterskan in till mig och sa: det här går ju inte, vi kan inte ha patienten så här vaken, det är jätteläskigt. Jaha, sa jag, hur vet du det? Ja, men det är läskigt, så har vi aldrig gjort. Nej, men vad tycker patienten då? Vi går och frågar patienten. Vi frågade patienten som sa: nej, jag vill sova, kunde den signalera till oss. Och då sa sköterskan: där ser du, vi måste låta patienterna sova djupt hela tiden. Ja, men vi kanske kan ge en sömntablett. Så frågade vi patienten: vill du ha en sömntablett? Varpå patienten nickade till svar och fick en stund senare en sömntablett i sin hand, lyfte upp den till munnen och svalde ner den. Det är ju ett drömscenario för hur man vill ha sin patient. Men det är sällan som det är situationen vid covid-19.